behövs någonting grönt ibland. Det blir väldigt mycket fett och socker i nästan. Man vill ju ha det på något sätt när man kommer till det. Raspberry shakes nu. Jag har en vegansk morotskaka. Mm. Det här är så sorgligt, jag blir så tårögd när jag står här. Här är alla snabbt. Här stod gästaktionen. Bakom mig så håller de på bygger ett minnesmonument, som jag förstår. Så det ska vara två minnesmonument. Ja, vad nice. Det är bara såna här feta stolar också. Ja, så tycker man här bara. Var den elektronet? Nice. Direct your Disneyside project. Visit disneyside.com/direct to see more films from young. Och det finns 100 olika läsksorter. Free refill.